sa till henne precis när hon kom att fan, jag tror du kan bli världens bästa fotbollsspelare snart. Och det har hon visat, att hon är på god väg till att nå dit med hennes spetsegenskaper i att driva boll en mot en, och väldigt få spelare kan ta bollen från en spelare som har en låg tyngdpunkt men kan blixtra till och försvinna bort från motståndarna direkt. Hon håller sig skadefri, vilket har varit väldigt viktigt för henne, att liksom få matcher hela tiden. Sen är hon en fantastisk fotbollsspelare, har en bollkontroll, bollen nära kroppen, kan dribbla med båda fötterna, skjuta lika bra med båda fötterna. Så otroligt stark, snabb, så hon är också väldigt allround. Hon är verkligen unik med sättet hon kan ta sig förbi sina motståndare. Spelar ingen roll hur många som är runt henne, på något sätt så lyckas hon ta sig förbi, både med sin kvalitet och även sin styrka. Hon är otroligt stark och duktig på att skydda bollen. Hon har ju en brorsa som spelar för Chelseas herrlag, och de är ju väldigt lika. Nu har de olika positioner. Han är högerback och hon är höger forward, men väldigt lika i sitt i sina rörelsemönster, i sin liksom hur de behandlar bollen och hur de är så svåra att ta bollen av. Så att det finns verkligen likheter. Man kan se att de har tränat tillsammans när de var yngre och att de är släkt. Många har haft ögonen på henne och jag är väldigt imponerad över hur hon klarar av den pressen hon faktiskt har fått. Det är någonting vi ändå försöker att stötta henne som lag, att liksom, vi försöker ta bort kraven på henne och säga att det är okej om du också bara har en vanlig match. Du behöver inte dribbla fem pers och göra mål varje match. Liksom. Så vi försöker att hjälpa henne med det. Men hjälpa henne med saker som vi kanske ser att hon fortfarande behöver utveckla, bara för att liksom hålla henne på jorden. Men nej, det är tufft i ett land som England också, som verkligen gillar att hypa upp sina spelare och sådär. Men jag tycker hon har hanterat det jättebra än så länge. Jag tror att hon kan bli en av VMs mest underhållande spelare, eller i alla fall i den kategorin, som gör det där som man som åskådare eller som hemifrån från soffan tänker såhär, wow, hur kom hon ur den situationen, eller shit, hur placerar hon den bollen i mål utan att den ser ut som att hon bryr sig.